Titta! Det är som han filmar brudar vid poolen och hemma på. Ja, vi är allihopa nu. Titta i kameran, titta i kameran. Ja. Kan ni räcka ut tungan till Peter? Ja! Ja. Nej, Alex. Det är låsa på den då. Ja. Det är så mycket så bra. Ja. Hej, Alex. Och jag kan med mig. Mina pappa. Och jag kan med mig. Ja. Ja. Och jag kan med mig. Nej. Vad? Vad nu på det? Nej, vi ska sitta här och grilla. Hela natten, du kan säga. Vi kan välja bara en dag. Men vi sover här sen då? Ja. Jag tänker aldrig att vi får sova som sova. Någon på elden. Andra jag vill ha. Och sen släcker vi den. Och sen sätter vi på den. Vad är servetten? Ja, just det. Det har varit mysigt att äta frukost då. Morgon. Vad vill du ha? Det du skulle sätta den. Du missar något med jag. Ja, men sluta nu. Nej, här skulle vi ha ett frukost också. Vem har tagit sig en pizza? Här är det. Jag vill äta till. Jag måste ha den tallriken till att lägga upp. Ja, jag tänkte vi med det för klass. Jag måste ha den tallriken till att lägga upp. Stängs du ur nu? En till och speciellt. Kan du gå in och hämta den? Nej, men inte. Jag kan gå. Jag kan gå. Jag kan gå. Men vad ska ni göra då? Hämta drickan hemma. Vi behöver kunna sätta grannan vid. Vi behöver en poquito. Vi behöver en poquito. Vi behöver en poquito. Mira, aquí. No, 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 que se boca ahí. Mira, eh. Vad ska jag med den till? Du kan lägga upp. Kan man gå direkt in? Man får inte gå direkt ut. Man måste slå sig ut. Nej, visst inte. Ägg! Två! Nej! Jo. Lite. Hej. Lite. En. Se. Vad är det inte? Och gå. Ja, ja, ja. Aj, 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 Alex. Inte den här moden, nej. Tack. Jag glider så där lite. Nej, inte kika fucken.